sett en del video på att det var sjö här. Ja, det var sjö här när jag sprang i april också. Löper fri med kullen ful, blinken bakom min rur, möter solens sista stråle, mitt hjärta följer med vinden mot Torekofi. Jag springer bort från Jonstro, fram emot Torekofi, kustens hopp, över slätt och sten och ris. Solen faller, havet snö, vinden sus och ljudet från mina steg, stegen jämna vägen lång, drömmen bär mig fram ikväll. Nej, det var det jävla, alltså, jag säger som om det, har man kommit så långt, man tar sig ner till Nemis med fyrfasen, oj oj oj. Ja, temposänkare så brukar man kalla det. Fan, allt det där klättrande för 4-5 bräder och lite trägrenar. Ja, här var mer. Men jag kommer inte gå en meter till neråt. Här går det att filma. Jävla vilket bra träningspass det. Klättra uppe. Fan, vad gott. Veckans roligaste. Här har vi mer klättring. Fy fan vad kul. Nej, det var inte roligt.